ville ju inte åka ut i världen och misslyckas, utan jag ville ju lyckas, men det kunde ju ha gått snett också, så det vet man ju inte. Jag måste ha ett yrke, ett sånt liv att jag upplever att jag så måste anstränga mig till det yttersta. Jag har alltid varit borta när det har varit födelsedagar och bröllop och begravningar och sånt.